23 halv lång. Vänster 4 minus öppnar 80. Sen vänster 3 plus som nyper. 380. Höger 5 över litet krön, nyper kort 4 över krön 120. Höger 3 plus 50 easy. Vänster 3 in. Höger 3 som öppnar 50 och nyper något. Kort vänster 4. 80. Vänster 2 minus. Höger 4. 70. Höger 3 plus full cut 50. Höger 3 minus cut. Varning vänster 2 in. Höger 3. 80. Vänster 3 plus extra lång. Öppnar och nyper. Höger 4 som öppnar och nyper tidig 100. Höger 4 nyper smalt 80. Vänster 4 minus in 50. Höger 4 80. Varning, höger 4 på 50, break nyper minus omgående, vänster 3 minus 100. Vänster 5 minus över krön, höger 4 som öppnar och nyper 3 plus. Vänster 4 minus 150. Kort höger 4, 50. Vänster 4 minus. Höger 5 som öppnar och nyper minus 60. Vänster 6 60, höger 3 plus. Vänster 6 60, höger 3 plus 120. Vänster 4 minus smalt. Höger 5. Vänster 3 plus lång. Höger 4 som nyper minus in. Vänster 4 minus 100. Vänster 4, höger 4 plus, vänster 5 minus 80, höger 3 plus cut, 50, vänster 4, 120, höger 6, vänster 6, kort höger 4 över krön, break 50, höger 3 plus, vänster 2 plus. Höger 3 minus halv lång. 120. Vänster 5 med bekryggande lite break. Kort vänster 3 plus. 120. Break höger 4, vänster 2. Höger 2 minus. 80. Varning vänster 4 lång, nyper 2 plus. Vänster 4 lång, nyper 2 plus. 50. Vänster 6, 60. Höger 6, varning, vänster 4 minus smalt. Höger 5, 80, break. Höger 3 över krön. 40, tvärhåll, vänster i vägskäl. Till höger 4 öppnar över bro till vänster 2. 50. Höger 2 halvlång in 40. Vänster 3 minus. Höger 3 över krön 60. Kort höger 4. 60. Vänster 6. Höger 5 till snabb. Vänster 3 plus. 80. Vänster 3 som öppnar och nyper. Kort höger 4. 50. Höger 4 halvlång öppnar. 120. Kort höger 2 plus in över krön. 150. Litet krön 80. Höger 1 plus i vägskäl.
200, vänster 1 minus i vägskäl. Hopp, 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 hopp. Höger 4. 60. Vänster 3 plus katt över krön. Höger 4. 80, vänster 2 plus. Krön till varning, höger 4 plus som öppnar 93 över krön. Vänster 4 som nyper minus katt. 60, höger 4 plus lång 120. Vad sa du? Höger 4 plus lång, hög 120. Kort vänster 3 plus. 80. Vänster 4 minus 100, break vänster 1 plus katt. 60. Vänster 660, H0 höger. Vänster 4, höger 4, vänster 2 plus som öppnar. 60. Vänster 3 som öppnar, 350. Break, kort höger 3 plus 50, 2-0 vänster.